smågrodorna, smågrodorna är lustiga. Smågrodorna är lustiga att se. Ej öron, ej öron, ej öron hava det. Ej öron, ej öron, ej öron hava det. De fick med sig några smycken och tavlan ut i hallen och lite andra grejer. Är du säker på att du och Kim mår bra? De tog lite grejer bara. Men vi har fått larm idag så... ja, det ska vara säkert. Ja, men vad bra då. Då vet ju polisen direkt om något händer. Mitt plan är tyvärr försenat, men jag kommer hem så fort som möjligt. Så se till att du och Kim får lite sömn i natt så ses vi imorgon. Allt kommer att ordna sig. Absolut.
Ni har tittat runt nu och det finns inga tecken på något inbrott. Det finns ingen här. Det var ett fönster som hade blåst upp. Det var förmodligen inte riktigt reglat. Finns det någon som ni skulle kunna ringa till, åka dit eller som skulle kunna komma hit? Nej, vi känner ingen i närheten, men min man kommer hem imorgon. Är det någonting annat ni behöver så är det bara att höra av er. Är ni säkra på att ni inte har fått in ett larm? Okej. Ja.
gå och bada. Micken funkar inte. Det här har varit de värsta tonnätterna i mitt liv. Älskling, vad du ser trött ut. Har du sovit något alls? Nu är allt lugnt i alla fall. Titta vem som har kommit hem, Kim. Kim? Laura, mår du bra? Hej då! Kim? Hallå! Kim? Laura! Vad har du gjort? Vad pratar du om? Vad har du gjort? Okay.